Fienden har landstigit söder om jag kan inte uttala det där. Ochamshira, tror jag det uttalas. Vi har fått uppdraget att flyga dit med några Viggen och anställa lite skada på fiendens brohuvud. Eftersom vi bara har 4 stycken Robot 75 Maverick och 2 stycken Robot 24, så är jag inte helt säker på att vi kan anställa allt för stor skada. Men vi kan åtminstone se till att störa dem lite. Det är precis vad jag tänker göra. Så då ska vi göra 2 saker. För det första ska vi gå till vapenvalet och vi ska se till att vi väljer Robot 75 Maverick. Där. Sedan så är det så att Robot 75 Maverick är en tv-styrd robot, så då ska vi slå på marksiktet. Och då har vi den här lilla skärmen som vi då ska hitta måltavlan i. Sen så markerar vi målet och när målet är markerat i den här måltavlan så är roboten klar att avfyra. Robot 75 är mer eller mindre ett skjut- och glömmevapen, vilket gör det användbart för den här sortens uppgifter. Där vi kommer ha motstånd av fiendens motluftvärn, men där vi dessvärre inte har egna motmedelskapslar för att kontra detta. Som ni märker så stöter vi redan på signaler från fiendens luftradar. Det kommer också vara en avvägning vi kommer vara tvungna att göra när vi anländer över målområdet. Vi kommer vara tvungna att välja mellan att verkligen skjuta mot någonting som faktiskt är värdefullt eller att skjuta snabbt och undvika luftvärnet så långt det går. Vi kommer också att vara i beredskap för att använda Robot 24, Sidewinder, med våra jaktrobotar som finns på vingspetsarna mot eventuella luftmål. Jag har några mål där. Det verkar som att fienden dessutom understöds av ett fartyg. Så jag tänker sätta en robot efter ungefär. Vi går in snabbt, vi står på efterbränningskammaren och när vi är inom ett vettigt avstånd så kommer vi att avfyra en Robot 75 mot fartyget rakt fram, en fregatt. Anledningen till att vi gör det är för att jag vill minska antalet luftvärnseld som riktas mot mig. 3, 2, 1, robot iväg. Vi har möjligheten att skjuta en robot till mot det målet, men jag har inte någon lust att göra det. Vi slår över till Robot 24, vi har 2 helikoptrar i målområdet. Vi kommer inte kunna engagera dem framifrån med Robot 24, men tanken är att vi ska försöka anfalla dem bakifrån. Så vi slår över till luftmål och förbereder att skjuta ned båda helikoptrarna. Medan vi gör det så måste vi också vara väldigt noggranna med att inte vara över själva målområdet när vi gör det. Vi behöver undvika att skjutas ner av fiendens luftvärn, även om det just nu inte verkar finnas så mycket av det. Vårt flyg i luften över målområdet. Där är helikopterna. Det finns också en kyrka där på sidan av. Vi kommer vara tvungna att gå nära de här Mir-8 för att kunna sätta en robot i dem. Det kommer bli knepigt. Träff! Ena helikoptern nedkämpad. Han kommer krascha. Vi går nu runt och jag ska försöka anfalla med ytterligare en Robot 24 innan vi tar hand om den där kyrkan. Tar vi bara hand om den där kyrkan så kommer fiendens luftvärn att vara nedkämpat. Flight, engage armor. Vi har också andra Viggens i området. Vi säger åt dem att engagera fiendens pansar om de är så signade. Men
som sagt, vi ska plocka den här andra helikoptern först. Jag vet inte om de spanar eller om de, deras roll är att landsätta specialstyrkor eller spaning eller whatever. Vi ska få bort dem. Utan helikoptrar har den där styrkan en betydligt mindre chans att vara effektiv. Framförallt om vi har egen trupp som står beredd att kontra. Verkar som att fartyget brinner, vilket är trevligt för oss. Och jag har tappat bort den förbannade helikoptern igen. Nej, där igen. Han är rätt långt borta från fienden, så förhoppningsvis kan vi sätta en robot i honom också. Redo. Sakta ner lite. 2 kilometer. Robot iväg. Träff. Vi svänger undan. Vi slår tillbaka vapnen till... Så, nu har vi det. Nu har vi alla system klara för att återigen avlossa robot 75 mot markmålet. Fiendens luftmål i form av Mi-8:orna är nedkämpade. Vi ska komma runt försiktigt här nu och se om vi inte kan ta kyrkan från ett avstånd som kyrkan kanske inte kan bemöta oss på. Det är i alla fall min förhoppning. Det är därför jag också tar det relativt lugnt när svänger och inte går med allt för hög fart. Jag vill komma utanför kyrkans avstånd innan jag markerar och nedkämpar. Kyrkan borde finnas där någonstans. Jag tycker helt enkelt att vi försöker använda tv-skärmen och försöker hitta kyrkan. När vi gjort det så där någonstans borde kyrkan vara, enligt mina beräkningar. Vi ligger för... Där har vi den. Nej, där hade vi den inte. Fan också. Ah, där hade vi den. 9 kilometer. Vi får se. Jag ligger för långsamt. Jag är jäkligt sårbar just nu. Vi ökar farten och... Jag ligger för högt upp. Jag kan inte nedkämpa fienden med robot på... Problemet ligger i att jag siktade mot en punkt som låg längre uppåt kusten. Och eftersom jag siktade på en punkt längre uppåt kusten så kunde jag inte låsa på kyrkan på det sätt jag ville. Jag tycker vi kommer runt och tar dem från andra hållet istället. Så prövar vi att nedkämpa en av pansarbandvagnarna istället. Det borde gå fortare och vara något enklare. Hoppas jag. Det är fortfarande lite väl kort avstånd i mitt tycke. Men så där har vi dem. Då ska vi bara uppåt lite med sensorn. Nej, vi ligger för högt upp. Vi får se om den där träffar. Jag är inte övertygad. Jo då, vi fick en träff med den där. Träff på en av pansarbandvagnarna. Vi kommer utifrån havet den här gången. Vi får hålla uppsikt över det där fartyget. Fartyget är fortfarande aktivt. Förhoppningsvis gör bränderna att de inte kan elda luftvärn mot oss, men man vet aldrig. Jag vill för övrigt påpeka hur jäkligt tursam vi har att de inte har jaktflyg eller något annat otyg över den här punkten. Alltså, luftvärnsrobotar hade också varit jäkligt problematiska för oss. Men som tur är så kan vi i just det här uppdraget ta vår tid och ankomma från olika vinklar och nedkämpa
i enlighet med vår tidtabell, inte fiendens tabell. Faktum är att det är just fiendens tabell vi är här för att se till att vi stör. Så då har vi kyrka där framme. Ska vi se om vi inte kan få en låsning på. Den ligger precis. IR-sensorn har en liten förskjutning. Vi sätter ett skott på fiendens artilleri istället. Och bryter sedan utåt. Vi får akta oss för fiendens fregatt som är rakt fram. Jag tror att vi undrar om vi kan få ett snapshot på den. Nej, det kan vi. Frågan är nu om vi ska försöka slå ut kyrkan för att fiendens luftförsvar ska försvagas inför eventuella uppkommande anfall, eller om vi ska satsa på att slå ut fartyget. Fartyget är dyrare och antagligen svårare att ersätta än kyrkan, om jag får säga det så. Men fartyget är redan skadat. Vi har redan slösat en robot på den. Å andra sidan, det skadade fartyget är lättare att se. Jag tror att vi sätter vår sista robot i det goda fartyget, om vi nu kan få en vettig vinkel för det bara. Alltså. Som sagt, jag ser till att ta min tid. Där är fartyget. Då ska vi bara försöka få in det i vår IR-läsare. Vi avbryter och går mot land istället. Ser om vi kan, vad vi kan hitta där. Tanken var inte att gå in i kartkontrollen här, så. Anfallet är slutfört. Vi har inga robotar kvar och 6 fientliga mål har nedkämpats. Det hade varit mycket trevligare om vi hade kunnat fälla en bombmatta rakt över fiendens artilleri där. Men förhoppningsvis så har fienden haft lite besvär av vår närvaro. Framförallt så lär de ha blivit allvarligt demoraliserad av det faktum att jaktflyg har kunnat anfalla dem utan att någonting har hänt med oss. Jag menar, deras luftvärn har ju inte hjälpt ett jäkla skit mot oss. Så.